I år har det gått 7 år sedan prins Oscar välkomnades till världen och detta firas såklart med pompa och ståt. Prinsens födelsedag kommer nämligen firas av nära och kära, bekräftar hovet. Några närmare detaljer än så går aldrig hovet ut med, mer än att själva födelsedagen kommer firas privat. Men någonting som hovet istället gärna delar med sig av när det gäller kungliga födelsedagar är ett par nytagna fotografier. Varje gång en kunglighet fyller år i det svenska kungahuset publiceras nytagna bilder för att fira. Och när det gäller prins Oscar sker förstås inget undantag. Under torsdagsmorgonen delar hovet med sig av ett nytaget foto av prins Oscar när han gosar med familjens älskade hund, Rio. På det andra fotografiet syns prinsen ståla sida vid sida med stora syster Estelle, som fyllde 11 år den 23 februari. Och de nytagna bilderna går minst sagt hem hos svenska folket. Kommentarsfältet har överrösts av gratulationer och fina hälsningar till prinsen. Grattis till gulliga lillprinsen, skriver en person. Vilken stilig liten kille, sin pappas lookalike, påpekar en annan. Så fina, skriver en tredje.